midsommarnatten plockar jag klöver åt Timotej. Garibacka och isull och flyga för gäst. Blåklockor och violer, och sen drömmer jag om dig. Och då vet jag att du älskar mig. Om ni hade frågat mig i slutet på 60-talet vad jag egentligen ville bli, så inte fan hade jag valt att jobba ihop med honom. Jag hade svarat: i natt jag drömde något som jag drömmer varje natt. Jag ville vara med i Hep Stars. Stod ofta i mitt pojkrum med en stafettpinne i näven som mikrofon. Bakom mig på väggen hängde affischen på Hep Stars. Svenne Hedlund stod i mitten. Om jag ställde mig rätt framför affischen i förhållande till spegeln, så skymde jag Svenne och tog hans plats. Inte för jag tyckte illa om Svenne, nej. Snarare tvärtom. Snarare fruktansvärt mycket tvärtom. Men nu kände jag på något vis att snart var det min tur. Ja, att det fanns en liten småfet orgelspelare i bandet som heter Benny Andersson, det var det ingen som brydde sig om på den tiden. Ja, jag gick ofta och hämtade nästan utsliten singelskiva från bokhyllan i pojkrummet och la på det på min gamla grammofon. Upp med volymen och så sänkte jag försiktigt pickuppen mot skivan. Ja, det raspa och skrapa. Men vilken känsla. Synen av mig själv i spegeln tillsammans med bandet uppfyllde mig så fullständigt så jag märkte inte ens att farsan kom in i rummet. Han stod bara en halv meter ifrån mig. Han måste ha tyckt att min 15 watts epagrammofon lät som en slagborrmaskin i hans öron. Men jag sket i det. Upp med volymen lite till. Och sen lite till. Då skrek farsan, nästan så han fick näsblod. Sänk Stefan, sänk för helgute Pike! Men i min värld så var han bara en i publiken. Och han skrek inte högst. Alla skrek: Stefan, Stefan, Stefan. My baby drove up in a brand new Cadillac. My baby drove up in a brand new Cadillac. And she ain't never ever coming back. Baby, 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 please. Can't you see I'm on my bag and knees? Your heart's so cold that it's gonna freeze. I mitt rum stod en idol. Hon mötte världen i sin spegel. Jag var artist, jag såg en mål.
Bubblor föddes han. Den ständigt styve, alltid lika grove. Här är han med sin första monolog ifrån 1988. Birger! Hej, jag heter Birger. Vi ska inte bry er om Viktor, för han har inte haft det så lätt. Det började redan när han föddes. Han kunde inte amma sin mor, för hon hade inga bröstmjölk, så han fick amma mormor. Sen har det hängt i, så nu kan han bara förtära mjölk som datumen har gått ut på. Så han blir lite sur i magen. Så har han astma med i halsen. Och så har han blivit uppringd på nätet av en sån här telefonsexdåre som har ringt och flåsat i luren. Men så ringde dåren när Viktor var mitt upp i ett astmaanfall, och då blev dåren tyst och sa han: vad fan är det, du eller jag som ringer? Jo då, han hade ett bra jobb, jag vill säga mig, som vaktmästare på ett vandrararararhem. Där var han anställd i, nu ska vi se hur länge, i 2 dagar. Ja, ja, första dagen gick faktiskt riktigt bra för honom, för då var han hemma och var sjuk. Men andra dagen så kom det en hel busslass med tjänstemän i Afrika. Ja, han hade aldrig sett en neger i hela sitt liv, så när de klev ur bussen så sa han: vad fan har bussen brunnit? Fick han ju sparken där, den jävla idioten. Och inte nog med dig, det värsta är, han har en syster med. Och hon är så ful, en fy satan så redlig människa. Hon har stött på mig. Så jävla äckligt. Konstigt nog kunde försörja sig med att gå på gatan där hemma i byn, men sen fick de gatljus och då var det längre. Då hade hon ändå blivit beroende av de där akterna, som de sista 2 månader fick hon lägga till pengar så det gick runt. Ja, Viktor, han gick till logdansen istället för att se om det fanns en fruntimmer där som hade blivit över. Och det stod ett fruntimmer där vid dansbanan och hängde. Och han frågade om vi kan dansa lite, kan vi göra så? Och det gjorde de med, och det tyckte Viktor var gott. Så jag högerkurva där, så frågade hon Viktor vad det är för hårt han har i ficken. Och Viktor blev lite generad faktiskt, men sen sa han: det är nog plånboken. Ja, så sa hon, då kan jag tala om för att du håller på att få ränta. Viktor frågade om han fick följa med henne hem, men det ville hon inte. Kanske nästa lördag, sa hon. Nästa lördag, jag kan för fan inte ha den stående på det visst en lördag. Men hon gick med Viktor hem lite, hon blev rätt imponerad av Viktor, han charmade henne där. Hade massa sådana charmegrejer, visst inte heller jävla grejer, så inte jo visst, han drack champagne ur hennes sko och sådana grejer. Jo visst, ja det är klart, hon gick hem sen när han började äta rysk kaviar med hållfotsinläggen. Ja, så han bestämde sig för att flytta till Finland istället, för där har han varit och det tyckte han om. Ja, i alla fall den finska sommarsoppan, den tyckte han var god. Den, har jag ätit den? Nej.